5 poäng för Sudan, ja. Och så vidare. 10 poäng för ett knull. Ja, men för det var ju så mycket pengar på banken. Ja. Så att det var ju... Och hon skrev ju till sen så här, han flyttade till Sverige för mig. Och, ja. Oj, jävlar! Åh gud, det här är så pinsamt. Okej, okay, men varje gång... Rena rama Rolf, vem är Rolf? Vilken Rolf? Vilken Rolf? Ja. Vilken Rolf? Vill du att jag sätter fram lyrics till den? Ja, men typ. Alltså, jag var bara så men ni chockad. Har inte tittat på det här programmet? Nej, självklart. Ni är för unga. När är ni födda? När är ni födda? 92. Ja. Ja. Vadå? Hur, vad? 86, 86, 87, 88. Ja, jag är 88. Ja. Men Rama Rolf var ju 94 typ. Var ni jo, men 6 år? Jo, nej, men, och jag har store syster som är 6 år äldre som tittar. Alltså, då och var förlåt, så här, det är en svensk institution. Ja. Men var alltså, det så det bra? Stadig, jag kommer inte det ihåg. Är så bra. Otroligt. Håller det idag? 100%. Nej. Jo. Allt hon har tittat på håller idag. För hon är sån som vill hon titta är om autistisk, allting. Hon kan inte se på nya saker. Mm-hmm. Okay. Allt håller. Ha? Det är ny diagnos. Vad är det nyaste som har kommit in då i ditt liv? Rederiet. Nej, Beck-filmerna. Ja, nej. Har hon börjat kolla på det. Nu. Ja, men igen. Ah, okay. Ja, igen. Jag har ju sett dem 100 gånger. Ja. Mm. Det nyaste som har kommit in i mitt liv är varje gång typ... Åh gud, det här är så pinsamt. Okej, okay, men varje gång... alltså, jag kollar ju på Alla mot alla. Mm. Ah. Så när de släpper nya avsnitt, det tittar jag på. Ah. Tittar du om dem också? Ja. Ah. För att känna dig smart? Nej. Nej, för att känna för sig trygg. Är det tryggt? Är det, okay, Och sen... typ när Petra Historia och sånt släpper, då är det ju nya grejer. Mm. Har någon börjat kolla på nya Dragon Shittifräs? Ja. Ja. Alla. Jag måste ju göra det. Det är ju nya, det är den mest sedda seriepremiären någonsin. Är det sant? Och det andra avsnittet slog det första avsnittet. Åh oh, jävlar, okej. Det är helt sinnesskönt. Alltså det är det nya Game of Thrones. Nya Game of Thrones. Men nej, va? Tillbaka House i tiden. Of Dragon. Nya, House of Dragon. Ja, det är på hon Mother of Dragons. Nej, alltså, det här är lång tid före. Det här 200 år innan. Men hennes familj, heter prequel. Hennes familj. Ja. Mm. Och jag gillar prequels. Mm. Jag med. Jag med. Men jag skulle vilja göra en prequel i mitt liv för att se vad mina släktingar gjorde för 200 år sedan. Är det sant? Vill man verkligen... Ja. Det hade varit intressant att se också om det finns några manér som är samma. I din släkt så brukar ni brukar korva ert hår till en boll och sen stoppa in det i örat. Eller trycka mot väggar. Va? Va? Stoppa in alla, i örat? Alla män i min släkt på min fars sida jag visar nu gör så här. Sen drar de ihop det till en boll. Och sen trycker de det mot saker. Alltså bollen. Och känslan av någonting, alltså en vägg eller en sten eller en planka eller något som trycker in den här bollen skönt, i eller? Min skalle är... jag ryser. Okej, okay, men det här med att stoppa in i örat var något annat. Då gör man när Petra har långt hår, då trycker han in det. Då ska du trycka in den i örat. Men vad skönt också, man inte vill lyssna på saker. Att ni behöver söka hjälp för det där. Men även... Ja, alltså, din, absolut. Men att det jag går i generationer. Ja, alltså ditt brors barn sitter ju också så och gör det här. Det alltså små barn. Jag gör ju så här dock. Alltså jag snurrar allting och sen gör jag till hörn. Ja, men det gör jag gjorde också. Nice. Är det, gör alla det? Jo, men det gjorde jag också. Tjejigt hålla på med håret. Brudar gör ju sånt. Känna på att ha en lång mustasch. Exakt. Ja. Alltså det är så här det är. Vi brukar ha en grej som heter Tonyfrågor och sånt där, det vet ni. Om vi har, brukar Tonyfrågor. Det är alldeles för tidigt för Nej, vi ska inte göra det. Och så har vi någonting som heter Fem snabba som vi brukar börja med. Mm. Men det tycker vi inte ni är för bra för det, Fem snabba. Så att vi skulle vilja köra Who's Most Likely med. Kul. Bara så här mjuka upp er lite. Absolut. Och det är alltså vem är troligast kan man översätta det till. Mm. Vår favoritlek. Som vi gjorde på vår liveshow som jag antar att ni var på. Ja, som vi verkligen var på. Vem är troligast att gifta sig med en knarkkung? Nadja. Ja, jag tror också Nadja. Ja, jag såg det direkt på ditt leende. Att du kapitulerar inför hon älskar direkt. Pengar. Ja. Det kan bli, mest av oss, tror jag. Det kan bli Nadja som gifter sig med en knarkkung. Jag tror också det. Du är nästan taggad du blir, på det. Ja, du blir lite glad. Att vi var överens. Men alltså en knarkkung då, ingen jävla småpundare liksom. Nej, alltså det här är Pablo Escobar. Alltså ja. Knarkkung. Ja, knarkkung. Sure. Ja, det var. Most likely, absolut. Kanske till och med lite nice. Alltså så länge jag... Så länge det är bra knark. Ja, men då är det så att jag kommer bli... så länge det är bra. Så länge jag smakar. Nej, men jag menar så. Jag tror att jag är... Ingen utspätt skit som... Nej, verkligen inte. Men också så att så länge... Jag tror att jag är most likely att ha den här mob wife-mentaliteten. Att jag bara så här... I look down on him and his ways. Men jag har ingenting emot av pengarna som flyger på mig. Mm, just det. Det är liksom... Jag skulle ändå vara så...
gud du är så äcklig, men kan jag få den här? Mm. Mm. Gör det bästa situationen, jag tänker. Glas halvfullt. Otrolig, underbar situation verkar vara för dig. Vem är troligast att han hamna i handgemäng med en polis? Elsa, 100%. Jaså? Om det inte redan hänt. Är du slagskämpe? Ja, absolut. Det har slagits, så att säga. Ja, mm. Men hennes kille har många gånger fått hålla fast henne. Alltså, så här, gå emellan. Skriker, släpp mig! Vem är det du vill mörda? Alla vill nej, det är så här är det. Det är folk som vill slåss. Nej. Mm. Och jag ställer upp. Alltså, Elsa har alltså med barnvagn blivit utkastad från en tobaksaffär för att hon började bråka med han som jobbade i affären. Men han var så, han var så fucking otrevlig. Det var Elsa liksom stod på en nivå. För att jag kom dit 5 minuter innan jag skulle hämta paketet. Ja. Och han är så otrevlig. Han är så otrevlig och tycker att jag inte ska hämta ut. Jag bara, men du har ju det är ju öppet i alla fall. Jag är lugn i början. Jag kan brusa upp på ett sätt. Mm. Det vevas. Det kan tid och otid. Jag började inte slåss med honom. Eller nej, men har du druckit några glas? Då hade jag kunnat langa en. Har du fått en smäll på käften någon gång? Vet du hur det känns? Alltså, jag har varit i slagsmål med alltså, 10 pers, alltså, både killar och tjejer, alltså, med knytnävar några gånger. Varför? Ja. Men det, vad är det? Nej, men det är ju länge sedan. Det är ju, jag slutade slåss när jag var runt 27. Eller? Mm. Men alltså, det är ju många gånger som man bara... Alltså, det var typ på man tok för sent. Du också såhär, men gud, det var ju, jag har inte slagit sedan bara 27. Nej, jag skojar. Det var mycket tidigare än så. Jag slogs ganska mycket... Eller en period så. Nej, men gud, det låter som att jag verkligen slagits jättemycket. Men absolut, Elsa. Ja, men det skulle vara jag som kanske. Men är det liksom ett spontant, eller har du också liksom tränat? Nej, ja, exakt. Jag är gammal karate. Nej. Jag kan inte ens några termer. Men jag har aldrig slagit första slaget, om man säger så. Jag har aldrig slagit någon på käften utan att ha fått liksom att någon har langat någonting mot mig själv. Mm. Aldrig. För det är inte så. Kan langa vara ord? Nej. Alltså jag måste ha fått alltså, att någon har kanske tagit tag och dragit ner mig i mitt hår alltså, och jag langar den, alltså, absolut. Men... Langar den hit och dit. Gud, jag är har du smeknamn för dina nävar? Nej, det har jag inte. Nej. Ketchup och senap. Liksom. Ja. Det är... Ska du ha ketchup och senap på den här korven? Säger du då. Nästa. Vem är troligast att börja gråta av någonting Tom säger här idag? Jag. Ja, det är Cassandra. Okej. Du är känslöst. Ja, absolut. Jag har gråtit säkert 2 gånger redan idag. Mm. Ja. Så det är inga konstigheter. Vad gråter du mest av? Är det alltså, fina grejer, sorgliga grejer? Allt. Alltså jag gråter när jag är arg, jag gråter när jag är glad, jag gråter när jag tycker något fint, jag gråter när jag är ledsen, jag gråter när jag är ångest, jag gråter när jag är stressad. Ja. När jag är hungrig. You name it. Alltså det kan komma liksom, det är waterworks. Ja. Det är någonting som är så jävla kul. Folk som gråter när de blir arga. Vet du, jag har inga problem med att vara en gråtare. Jag tycker det är fint, som jag sa i podden här om dagen, att folk kallar mig högkänslig, men jag tycker att alla andra är lågkänsliga. För att jag tycker det är normalt att känna känslor. Mm. Men när man är arg så tas man ju inte riktigt på allvar. Nej. Det är det, när man börjar gråta. Och det är väldigt jobbigt när man är i en argumentation och det kommer tårar. Och jag då måste säga, jag är förbannad fast jag gråter. Och så måste man liksom förklara. Det är jättejobbigt. Oftast börjar också den man bråkar med skratta. Och så blir, alltså det är inte bra. Precis som jag sa då. Alltså, jag det är en av dem. Men vet du, jag gråter inte alls lika mycket som du. Men jag gråter, jag kan börja gråta när jag är arg. Och det händer ofta när jag bråkar med mina syskon. Mm. Och det är så jävla frustrerande. För då tittar de, och de är inga gråtare, någon av dem. Så då tittar de på varandra och bara, ah, nu börjar det. Nu ska Nadia gråta. Så då kan vi inte bråka med henne. Det är så synd om henne. Och jag bara, mamma, jo, du kan bråka med mig. Nej, ni kan fortsätta. Så bara, man bara, det här är inte över. Och de bara, jo, det är det. Alltså, för att gråta, det är som att det är ett veto. Alltså, nu är det... Lite så kan det ju bli. Mm. Men jag fattar att man är en gråtare, du är inte dålig på att bråka. Alltså, till slut så är det ju, alltså, till slut tar jag ju inte ens tårarna på allvar. Alltså, jag har ju också använt tårar som manipulation. Det har aldrig jag gjort, men jag kan tänka mig att det är. Men kan du spela ut tårar enkelt då? Nej, men jag behöver liksom inte, det är inte ens fake, för det är bara så lätt, det kommer så lätt liksom. Det är, men det, absolut att jag har känt att så här, fan, när man gråter så får man liksom sympatier som man kanske ibland inte förtjänar. Vill ha. Och då har man ju använt det med någon gammal pojkvän och sådär. Men till slut blir de ju helt avtrubbade av det också. Och då behöver man hitta något nytt. Ja, vad gör man då? Då blir man en slags kämpe. Ja. Exempel, då börjar man slåss kanske. Ja. Vad skönt, då har ni haft en var hittills. Mm. Vilken dynamisk, en som bråkar, trio. En som gråtar, en som är pengakåt. Vem är troligast att sprida vidare ett skvaller om absolut inte skulle sprida vidare? Jag.
100%. Det är nog kanske Nadja, ja. Alltså, no loyalty. Nej. Alltså, skvaller är till för att spridas. Mm. Alltså, jag säger direkt när jag får höra. Får jag säga det här till Elsa? Mm. Jag kommer berätta det här för Elsa. Det är inte ens en fråga. Nej, alltså det är... Så, för sent. Alltså, jag har två grejer. Alltså, så här, man kan bli räddad av att jag har glömt det. För det händer ofta. Men då är nästa grej är att jag förtjejer mig. För att jag har glömt att jag vet... Exakt. Alltså, jag har outat tre graviditeter. Man får inte säga överraskningsfest till henne. Nej. Då får hon också bli överraskad i sådana fall. Om vi ska överraska henne till exempel. Ja, för att alltså, jag kan förtjeja mig. För att jag har glömt att det här är... Men... Vanligt jävla skvaller. Alltså inte så, alltså inget sorgligt. Men så, den hånglade med den, den var otrogen. Alltså så här, skvaller i sin renaste form, det sprider jag absolut. Men det gör jag med. Alltså det är... Men mer förr. Nej, jag mer är för. Ganska... Jag blir bättre på det faktiskt. Jag är ganska duktig. Duktig. Där. Ja. Du är lojal. Jo, men det skulle jag säga. Mm. Men skvaller, jag håller också med. Om det klassas som skvaller, då är det redan ute. Sant. Alltså varför jag, ofta det jag får till mig är så här, jag ska inte veta det här. Varför vet jag det här? Mm. Då borde den då får alla, då ska alla veta. Då, ja. Det är bara att sprida vidare. Mm. Men då är inte heller en sån här, gud, hon vill sagt inte att det här kommer ut. Så att, nej, men alltså så här. Alltså typ sådana saker som är så här. Ja, men. Så har du aldrig tänkt. Men du har inte gått igenom det att det syns. Jag har absolut hamnat i trubbel när jag har skvallrat. Men jag har aldrig spridit vidare såna, typ så här, någonting som någon av mina nära vänner säger till mig i förtroende, som är så här, shit, det här är så här, jag mår då, alltså så här, men så typ, oh my god, vet du vad som hände ute i helgen? Men det är olika sorter. Alltså skvaller. Men det är klart att jag kan skvallra då också, absolut. Ja, men nu var väl frågan saker som men jag absolut vet, jag inte ska spridas vidare. Exakt. Ja. Mm. Men skvallrar ni två? Nej, aldrig. Du. Inte så förbannat, va? Eller vadå, det är som att du har någonting på mig nu. Att du har hört, för du har hört skvaller. Som du skvaller kungen, att jag skvallrat från honom. Ja. Jag har hört skvaller. Om mig eller att jag har skvallrat. Du har skvallrat. Oh my god, det här är på riktigt. Hon är seriös nu. Ja, det är... Oh my god. Du, ska det här något som absolut inte kom ut? Kameran, vad är det för något? De kan ju klippa. Ja. Mm. Det kanske är skit. Nej, men jag vet bara att du sitter på bra info. Du sitter ofta på bra skvaller. Mm. Jag hamnar ju där. Menar du med tanke på att jag också är kompis med Oskar Sia, eller? Ja, det är allting, vi har ju flera gemensamma. Så att allting hamnar ju hemma hos... Nej, alltså, jag vet ja. Alltså, många gånger när jag får höra juicy, roligt skvaller, alltså inget så, utan bara så roliga saker som är så här, va? Då är det han som har berättat det för någon. Ja. Okay. Mm-hmm. Så du är nog ganska bra på att skvallra ändå. Jag kommer inte på någonting. Men jag kommer inte heller på något konkret. Men jag vet bara att jag har tänkt här, jag måste bli kompis med Petter. För att få ta del av allt. Det är ju, gud, du sabbar ju hela min min undercover grej som jag har, för att folk ska berätta det. Men klipp bort det här. Klipp inte. Du får inte vara med. Okej, okay, men det är bara för att säga till ifall ni vill ha något roligt skvaller. Vem är troligast? Ja, vem är troligast att vara minst taggad på att komma till den här podden? Alltså er podd. Ja. Jag. Ja. Men hon har ingenting med er att göra, utan för att hon tycker att det är lite obekvämt. Fast sen är det ändå hon som sitter och käftar mest. Ja. Mm. Men tycker du det är jobbigt att behöva känna att det ska levereras? Nej. Obekväm med nya saker. Obekväm med nya saker, obekväm med nya sammanhang, obekväm med nya människor, obekväm när jag inte vet exakt vad som ska hända, obekväm när det inte finns någon riktig dagordning. Alltså, Det förklarar varför du kollar gamla filmer. Jaha, det är där, vet du. Är det nu, du känner dig otrygg? Mm. Ja. Rakt igenom. Rakt av. Jätteotrygg med det här gänget. Överallt. Nej, men sen går det ju bra. Och så är jag så här, wow, gud. Mm. Vad skönt att bli överraskad varje dag. Oh my god, det gick så bra allting. Ja, då inte. Mm. Men det är en uppförsbacke med mycket. Vi har inte sagt det. Vi sitter ju här med Discover i alla fall. Det är vi. Men vi hoppar rakt in i det. Vi hoppar rakt in i det. Om jag säger era namn så kan ju ni säga... hej eller något sånt, så att folk fattar vem som är vem. Ja. De som bara lyssnar. Just det. Mm. Cassandra? Ja, hej, det är jag. Elsa? Ja, hejsan, det är Elsa här. Nadja. Och det är jag.
Ingen av er gjorde alltså så. Vadå, brukar folk göra det? Nej, men jag tänkte att det var en öppet, det var lite öppet mål där. Jag tänkte att någon skulle, någon som har hållit käften hela tiden. Men vi är inte så roliga. Nej, vi är inte så roliga. Inte roliga. Jo, det är fantastiskt roliga. Ni är jätteskojiga. Ni är väldigt, man blir på en jävla bra humör av er, tycker jag. Ja, men vad är det sant? Ja. Gud vad mysigt. Nu var jag inte på en livepodd, men jag har hört ett tag med det var poddar. Jag tycker man blir på sån fint humör. Det är för att ni är så varma också. Men, det skaver. Startades för, visst är det 2,5? 3 år sedan. Ja, snart 3 år. Ja. 3 år i oktober. Typ. Succé. Dunder succé. Ni har väl skrivit, är det inte själva texten som ni har skrivit om livet efter 30? Jo, exakt. Det ska vi. Jag tycker det är en briljant titel. Vet du, jag håller med. Ja, det känns bra. Kanske Sveriges bästa titel på podd. Oj. Tack snälla. Alltså ja, jag är faktiskt väldigt nöjd med den också. Ja. Den var inte självklar direkt. Absolut inte. Alltså den bara spånades fram med vänsterhanden från något annat. Och så blev man bara, men vänta, ska den bara heta det då? Mm. Alltså det var helt oplanerat. Det blev bra. Men vad var på bordet då? Men vi pratade alltså om... Nadja, Elsa och Cassandras magiska... Nej, men alltså det var typ eller vad så, var det så livet efter 30, ja, men 30 plus. Att det skaver. Alltså såhär, det var ju där vi var. Men vi var såhär, skavsår. Alltså, spons. Det har ni ju. Det har vi. Det var så namnet föddes, tror jag. Ja. För att vi satt på något spånmöte, kommer ni ihåg det? Ja, det kommer jag ihåg. Och då började vi prata om liksom olika samarbetspartner. Och jag tror fan att... en av våra nuvarande samarbetspartners, Salve Kvick, var uppe på bordet. Då var det så här, ja men livet, för det här med livet efter 30, att det är jobbigt och mäckigt och bla bla, det var ju klart. Det var ju hela tiden klart. Och då var det någon som bara, men det segmentet skulle kunna heta skav, alltså det var något sånt. Och så bara, men vänta, ska inte hela podden bara heta det? Och sen, det blev så jävla bra. Och sen så blev det skaver. Det blev fan kanon. Men hur kommer det sig att ni ville börja podda då? Ja, det var också, ja, det var verkligen, alltså den, det var ju att jag frågade Elsa. Ja. Och bara, men nu alltså jag kände inte de här två så bra. De är ju väldigt nära sen tidigare, och vi liksom möttes på event typ. Och så var det som att jag var full glad, I guess. Ja, och bara, jag startade på Estrid-plåtningen som du frågade henne. Ja, det var det. Vi var på någon plåtning upp. Och sen var du så här, men jag och Nadja pratat lite om det. Men det hände ingenting liksom. Och jag, sen så bara tog vi ett möte och pang, det gick fort. Vi försökte hitta lite så här, okej, men vad har vi gemensamt då i sådana fall? Ja, men det är ju att vi är över 30, ingen har och barn lost. Och bara, vad håller vi på med? Det förväntas ganska mycket av oss. Och de poddarna som redan fanns på marknaden, kände vi att de kvinnorna över 30, de har hela paketet. Okay. Alltså det är liksom... De har under kontroll. Liksom. Och så skönt med en trio. Jätte! För det blir så jäkla dynamiskt. Ja. Det är faktiskt briljant. Och det briljant. Visste vi nog inte när vi, alltså going in, hur briljant det skulle vara. En kompis till oss som jobbar med casting har sagt, hon bara, om jag inte hade vetat bättre, då hade jag trott att ni var castade in. För att ni är så dynamiska. Att man har liksom valt en så... Men det är roligt, för vi visste inte det heller. Nej, jag hade en bild av att Elsa var på ett sätt och Nadja på ett annat sätt. Det har ju krackelerats. Alltså, vi har ju lärt känna varandra. På riktigt via den här podden. Och också clinchat som fan. Och det har varit kriser och det har varit det ena och det andra. Men nu är vi på en så bra plats. Så här, 3 år. Men det är vi verkligen. Men, alltså det har varit så jobbigt. Men en grej också. Alltså, ingen visste ju att pandemin skulle komma. Nej. 2019 hösten. Jo, jag visste det. Ja, du visste. Du ville bara inte säga det. Nej, men tänk. Alltså, vi, ändå någonstans. Vi hade faktiskt tur där att det var det här vi ville... göra. Det hade ju kunnat vara att vi bara, ska inte vi öppna ett café? Eller? Högst troligt. Nej, men förstår ni grejen att såhär, wow, vi fick börja med det och kunna jobba samtidigt som det var pandemi och den har bara växt. Det är jättekul. Ja. Men hur ändå när man säger till folk så här, för många, framförallt i den här branschen, säger att de vill starta podd med människor. Eller de bara vill starta podd. Helt enkelt. Så jag ska, alla vill ha podd. Och det startas 10 000 poddar om året. Eller vad det är, jag tror det var. 10 000 svenska poddar startas. Är det så på riktigt? Det var, det var men jag har också hört att Sverige liksom har enorm mängd poddar. 2019 eller någonting var det typ 10 000 poddar. Nej, men det är helt sinnes. Eller det var sinnes. Varför tog du då Cassandra, en person du inte kände så bra? Ingen du har aning. Ju, nära kompisar också. Det har jag. Ja. Och jag, alltså jag har, alltså jag kan verkligen inte, jag har inget svar på varför jag bara frågade Elsa. Alltså mer än att jag bara klickade med dig på, över något vinglas typ. Alltså vi hade skitkul.
någon kväll eller något. Ja, alltså, men vi kanske pratade och hade mycket att prata om då. Ja, men så här, och det var verkligen, alltså, som du säger, jag hade, har jättemånga, alltså, så, kända vänner som jag hade lika gärna kunnat fråga och bara åka med dem. Men jag vet, alltså, jag vet inte, det är verkligen en slump på riktigt att det blev det här. Och jag är jätteglad för det. Ja, ja, ja. Det som är så fint med att folk vill starta podd, alltså, det är ju en, liksom en kärleksförklaring på något sätt. Alltså, jag har ju mött folk som bara så här, och vi har startat podd. Alltså lite som att vi har skaffat hund. Ja, det är jag, så är det ju. Vi ska flytta ihop. Ja, exakt. Ja. Vår vänskap, den ska bli något mer nu. Men har ni sett också att folk på Instagram skriver har blivit med podd? Så som man bara, det har blivit med barn. Blivit med podd. Ja. Nej, men så är det ju. Jag tror inte jag fattade, alltså, hade jag vetat i förväg hur mycket man kommer ha med varandra att göra, alltså nu med fastan känns det bara, men hur jobbigt det var under då ganska lång tid, inte gått in så i hade det. Jag känns det jätterandom, så här, varför frågade jag två personer jag inte känner så men bra. Men vad var det som var så jobbigt då, menar du? Mellan oss, mellan mig och Cassandra. För att vi är så jävla olika. Mm-hmm. Alltså, men nu har vi börjat bli jättelika. Ja, men fortfarande många saker, många så här av våra grundläggande så... Hur vi hanterar problem, hur vi hanterar stress. Hur vi jobbar, hur vi tar oss an saker. Alltså alla sådana här väldigt grundläggande saker. Dels för en själv som person, men också i ett arbetslag. Mm. Är liksom, om hon går till höger så går jag till vänster. Och det har varit så jävla jobbigt. Men alltså nu, ja. Nu jobbar vi så bra ihop. Mm. Men det tog sin tid. Mm. Alltså det tog liksom, vadå? Hela ett år först, i alla fall. Ja, absolut. Men hur kan, att ni orkade fortsätta? Nej, men för det var ju så mycket pengar på banken. Ja. Så att det var ju... Men i början var det... Alltså, det vi hade ju kul också. Ja. Vi hade kul. Men det gick ju väldigt fort till att så här... podden blev ju väldigt stor väldigt fort. Mm. Så att det var, stod väldigt mycket på... Alltså så här, och det var väl ett jävla tur det. För annars hade vi ju lagt ner. Annars hade vi nog inte orkat fortsätta. För det var väldigt motigt. Mm. Men sen så upptäckte vi också att så här, det var ju det motiga som gjorde att den blev så jävla dynamisk. Och att folk... För det här tog sig upp i podden. Det här pratade, alltså de här klincherna var ju öppna i podden. Att så här, folk förstod ju att så här, vi inte drog jämnt. Även om vi inte kommunicerade en konflikt så hördes det väldigt tydligt. Ja, men också att vi, även om vi inte kommunicerade konflikten som sådan, att vi kunde prata om så här, att det fanns en konflikt och hur vi skulle lösa den och var den bla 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 bla. Mm. Så hjälpsam för alla som lyssnar. För att det är ju konflikter som folk liksom stöter in i hela tiden. Mm. Ja, att man är så olika. Verkligen, och jag tror också typ så att det gjorde också att, den, alltså att podden väldigt snabbt blev så jävla igenkännings... Alltså, den igenkänningsfaktorn blev väldigt... Alltså så, för att det var liksom inget som var... Vi pratade liksom om allt. Mm. Och inget var så här... Och det var väl också det vi kanske kände med andra poddar. Att mycket var väldigt polerat. Mm. Men det är ju faktiskt det som är succé. Och det är ju... Alltså, folk älskar ju realness. Mm. Ja. Och det är inte som att vi ut liksom staket bara... Vi ska vara så jävla äkta. Så att, alltså, det bara har blivit. Och det blev bra. Ja, och också så här... Att ge så mycket av sig själv, gråta mycket i podden och sånt, ja, det är nice för folk att lyssna på, men det kan ta ganska mycket på ens energi också. Mm. Så att jag är glad för att det är lättare för oss att arbeta ihop nu, för att vi ger väldigt mycket. Det är inte bara att jag sitter och pratar i en podd och nu tjänar vi pengar på den. Vi ger ju ändå väldigt mycket. Vad har ni för fans när ni gjorde en live podd? Vad var det för människor som kom? Ja, det var ju en sekt av jättegulliga tjejer. Ja, tjejor. Yngre. Vad var tjejorna? Ja, men de var yngre. 25. Ja. Mm. De som kom på live-showen. De var väl alltså mellan 23 och 27 skulle jag säga. Ja, det var nog. Men jag tror att de yngre är mer hardcore fans kanske. Men när man tittar på siffrorna så är det ju inte bara yngre tjejer. Nej, det är folk i vår ålder som lyssnar. Men det kanske är de yngre som gick på en show. Ja. Så kan man ju tänka. Men jag har fått uppfattningen av att det är många som känner att ni är som deras stora systrar. Ja, så är det nog. Och då blir det. De kanske, då blir det familj. Ja. Alltså, och det är exakt det vi refererar. Vi har ju haft så Sex and the City som vi växte upp med. Det har ju verkligen varit liksom våra stora systrar som unga. Och vi pratade om det i live-showen. Och då insåg vi också sen när vi pratade med folk efter. Vi gick ut efter varje show och liksom träffade alla. Och då var det exakt det folk sa. Ni som är stora syster. Ja, folk började gråta. Bara, ja, alltså, det är så himla gulligt. Och man fattar liksom inte det. För att man, alltså, ni vet själv, man sitter ju bara och pratar ut i en mick typ med sin kompis. Och sen
är det folk som känner massa saker över. Ja. Mm. Men det är mäktigt. Stora syster. Vi blir liksom IQ-befriade kusiner från Stockholm. Typ. Frågar. Jo. Vad har ni för liksom, målgrupper? Vi har ganska lika kära killar. Faktiskt. Kul. Det är väldigt alltså 50-50 typ. Ja, vi men har typ så... 55 tjejer. Eller var ju mycket tjejer på livepodden. 45. Ja, det är så. Men hur gamla är de här framförallt killarna som lyssnar? 25-30. Mm. Alltså vi är inte... Jag och Cassandra är ju singlar. Så att, yes. Ja, det här är en jättebra plattform. Det här är, för våran plattform är inte så bra, det är bara tjejor. Ja. Ni vet, vi hade ju ett segment förut som var veckans, alltså där vi hittade, folk fick skicka in videos ihop till... Sluta. Någon som var det någon som var gud, varför gjorde ni inte det till oss? Men vad trevligt. Roligt. Var det något som var lyckat? Ja, det var en jävla massa knull i alla fall. Ah, är det sant? Ja, det var det. Vadå, så det går runt en massa Tom och Petter babies? Ja, i det hela är Sverige. Så sjukt. Vi har ju satt ihop. Genghis Khan. Ni vet, så det är det som är målet. Ellen Bergström och hennes kille Niklas Lid, det är ju tack vare oss. Va? Mm. Ja, men det var inte podden. Det var inte podden. Men det var bara... Jo, det var nej, live event som jag hade. Wow. Men det har vi hållit på med länge, att vi ska para ihop folk. Ah, okay. Vi är up for grabs. Vi behöver det absolut. Och, och första regeln då är att vara lite oåtkomlig. Men bra det att vet ni, inte så, jag något om. Vi är up for grabs. Bjudande. Ja, up for grabs, men det kommer ju. Eller bara bjudande. Nej, måste vara högt bjudande. Jag är dyr i drift. Knarkungar. Finns det några knarkungar som det kan finnas i Stockholm, kan tror jag. Mycket väl. Men man kan tjäna pengar på andra sätt. Ja, klart man kan. Men, hur? Men är det lika hetsigt och coolt? Det är det. Nej. Som är. Nej. Tyckte ni att Alexander Abdalla var sexy i Snabba Cash? Det var väl det enda stället han var sexy på. Ja, men jag tänkte bara... Det var han ju. Det inte var i Thunder in My Heart. Jag tänkte ifall det var... Går ni igång på den typen av kille? Jag har inte tittat på Snabba Cash. Jag har aldrig gått igång på kriminella snubbar. Det har jag. Aldrig. Men huligan gick du igång på? Det är det sexigaste man kan vara. Alltså nej. Okej, vänta. Backa. Alltså stilen av en brittisk fotbollshuligan 1990. Typ skinhead-lucka. Exakt. Nej, men vad heter som det är fylla, typ. Alltså, fast med kängor då. Ja, kängor då. Nej. Alltså, men en lång kappa. OG. Nej, det är inte fotbollshuligan. Jag tänker bara på den här street-huligan. Exakt det, så som du ser ut nu, såg brittiska fotbollshuliganer ut på 90-talet. Alltså det var OG New Balancing sneakers, OG Adidas sneakers, alltså någon utfettad jävla college-tröja och inget hår. Det är, alltså du ser exakt ut så. Alltså, men du vill inte ha en actual huligan, bara stilen? Nej, bara stilen. Men du stilen. Känner ingenting inför min franska utbytesstudentlook? Det är en lång strumpa och ingen strumpa alls, eller? Det är faktiskt jätteprovocerande. Ja, jag har det. Men fan, vad sjuk. Jag blir du ser så verkligen ut som en fransk utbytesstudent. Du gör det. Och det gör det ingenting. Det gör ingenting för mig. Det blir noll pinne. Jag tror inte att det gör det för någon, faktiskt. Vi har lite Tony-frågor som ni ska svara på. Vet ni vad Tony-frågor är? Nej. Ni har aldrig kollat på överbordet. Jag har sett det. Jag vet vad Tony-frågor är. Det är jättekul. Ja. Förlåt. Det var en god vän som brukade sitta med i studion och ställa frågor från fansen. Mm. Och då kunde vi säga så här, det här tar inte vi ansvar för. Det här är Tonys fråga. Det är Tony som frågar. Vad skönt. Så att ni får svara, ni behöver inte svara. Men det kan vara, och det kan vara verkligen allt. Alltså, vi får se. Vilken färg har de olika veckodagarna? Helst ett svar om de kan komma överens. Gud, jag inte tänker fråga. I färger. Mm. Var det en tråkig fråga? Jag älskar färg. Vi tänkte att ni kanske hade pratat om det i podd, att saker har olika färg. Verkligen jag ser inte saker i färg. Inte någon av jag oss, ser jag. Mest saker i siffror. Jag med. Mm. Vad oj, har veckodagarna? Onsdag 3. Ja, det är inte så konstigt. Men torsdag 2. Jaha. Ja. Vad har fredag? Måndag 1. Är det hur bra de är? Nej, vet inte. Vad är lördag? Det vet jag inte. Men de där två, tre vet jag. Spännande. Hur tänker ni? men jag skulle nog absolut känna att måndag är gul, tisdag är blå, onsdag är rosa, torsdag kan vara typ svartgrå. Alltså fredag är ju något glatt liksom. Alltså det är så här rött. Och så kan jag absolut känna.
Lite grann. Jag har inga känslor på veckodagarna. Okej. Okay. Har ni, Tom och Piotr, hört talas om knullutmaningen? Har ni det? Har ni det? Alltså nu har vi verkligen gjort det. Det är många som har frågat. Ja, är det så? Vad, vi har absolut inte hört talas om att det finns en knullutmaning. Ska jag berätta? Ja. Ni lyssnar ju på vår podd lika mycket som vi lyssnar på er. Mm. Ja, gud ja, och det menar vi verkligen. Ja. Från botten av hjärtat. Så knullutmaningen startades förra året, inför sommaren, eller hur? Mm. Det här är ju då för främst då mig och Nadja som inte knullade alls då. Vi, jag är i relation alltså. Hon är i relation, så hon har sex ibland. Men vi knullade absolut ingenting. Jag tror vi båda hade liksom gått ett år utan samlag, vilket var skandal. Vi behöver inte gå in där. Ja, och då startade jag. Jag drog igång något. Jag tänkte så här, hur ska jag få Nadja att hänga med mig på något slags tåg här, att våga utmana sig själv. Knissa tåget. Ja, exakt. Det var sjukt. Efter ett år kör man tåget med en kompis. Nej, men så hon hade ju panik och jag var bara så här, men vi måste börja knulla liksom, eller åtminstone bara flirta typ. Det var skriva helt till någon idé. Alltså det var liksom, vi var helt avtrubbade. Jag fick för mig att en utmaning kanske kan få Nadja att vakna till liv. Och det gjorde det först. Sen fick hon ju dödsångest en vecka senare. Kom tillbaka på och bara, jag vill inte tävla. Jag bara, det är ingen tävling. Det är liksom, ser det som en liten skjuts att man ska bli lite inspirerad. Hon bara, nej, jag kan inte. Alltså jag grät. Ja, grät. Alltså rakt ut. Panik. Men vi satte igång det här och det blev... Egentligen var det bara för oss två från början, men sen så insåg vi ju att våra lyssnare behövde det här också. Så de var så här, kan ni bara göra den här poängtavlan? Mm. Alltså då så här, ja, men 2 poäng för en flört, 3 poäng för att skriva DM, vad det nu kan ha varit. Och sen så liksom 5 poäng för att suga av någon, och så vidare. 10 poäng för ett knull, och sen så liksom, såklart målet är att du ska hitta kärlek. Vad, liksom. Vad får man mest poäng av? Men bli ihop. Ah, okay. 100 poäng. Det här är folk som kanske vill i alla fall ut, folk som redan är singlar och går och knullar, de behöver inte den här knullutmaningen. Men vi har ju fått alltså så många relationer. Så mycket folk som har skrivit och bara, vi har varit ihop i ett år nu och hej och tack vare er. Knullutmaningen. Alltså jag och Cassandra blev stoppade av en snubbe på Nobis som bara, oh my god, som alltså pratade engelska. Ja, min tjej är besatt av er och vi träffades för att för er. Han sa väl inte det dock, men hon sa det till oss. Ja. Men han sa att han träffade sin tjej och att hon älskar oss och bla bla bla, och hon skrev ju till oss sen så här, han flyttade till Sverige för mig och och det var på grund av knullutmaningen som hon vågade ta kontakt. Alltså, kontakt med honom. Vilka wingmans. Ja, och så har vi knullat så himla lite. Ja, vad fan, vad hemskt. Du har ju kämpat på ganska bra. Jag har faktiskt dragit in mycket poäng i sommar. Det har du gjort. Hur många poäng har du? Jag vet inte, men jag har ju jättemycket, massor. Jag har ju det har inte jag. Vi har ju en grej. Skrallat tomt. Men vi har ju en grej, en poäng som är så här extraordinary events, typ att man kan få extra poäng för det. Så om den kämpar jag med som på en parkbänk. Ja, lite sån en bank tror jag ska säga. Det hade ändå varit något. 1 miljon poäng. Parkbänk. Den sjukaste av bänkarna. Ja, men det är i alla fall knullutmaningen. Och den finns ju också, alltså vi gjorde ju också en typ relationsversion. Så den kan ju ni använda Ja, jag tror att vi ska dra igång för att hetta upp sexlivet i relationer, som jag har hört kan bli lite tråkigt. Men det behöver inte heller vara just sexet, men just att man inte ens tar sig tiden att ens gå på en dejt eller göra något för varandra. Alltså du vet, då kan man samla poäng där. Får man skicka sms, får man poäng för det? Ja, inte kanske hämtar ungen på förut, utan en kuk bild. Kan man få en kuk bild till din fru? Måste det vara min kuk? Varför snopp? Vems penis? Gissa penis. Nästa fråga. Hur är man en bra wingman? Har försökt winga kompis på krogen, men blir alltid så stelt. Elsa tycker ju att hon är en bra wingman. Nej, men jag är det mot folk som vågar bli wingade, absolut. Exakt. Jag har wingat jag människor. Du kan svara på det. Ja, det kan jag göra. Alltså, hur man blir det är att inte försöka göra det som att det inte ska synas. Var wingman då. Alltså, om du går fram till en person och bara säger, hörru, min tjej är skiten på dig. Jag tror absolut. Alltså, var inte så här putta eller du vet försöka smussla. Nej, det funkar inte. Var bara straight med att det här kommer det här kommer gå att fixa ihop. Ja. Sen låt dem vara lite, gå sup någonstans i ett hörn. Ja, alltså de bästa back in the days innan jag blev ängslig och tråkig, då låg jag jättemycket och hade alltid hemsläpp. De bästa wing-tjejerna då som man var ute med var ju de som höll sig undan och bara
ni ska hem och ligga, skit i oss, vi klarar oss, eller skit i mig, jag tar mig hem själv, kompis, du måste gå och knulla, alltså så. Så det är det till båda? Nej, nej, men till en, alltså att man visste att så här, för ibland kan det vara så att folk är så här, men gud, du bara försvann. Man bara, ja, för att det kom en kuk. Vad tror du? Mm-hmm. Det är klart som fan att man sticker då. Mm. Dig träffar ju varje dag. Kan du lite? Nej, du har ju aldrig haft one night stand. Nej. Men, nej, alltså jag har verkligen inte det. Men alltså jag har aldrig varit ute och bara, du vet, alla andra bara springer runt och jagar liksom kuk. Och jag bara, är vi inte här med varandra? Ska vi inte ha kul tillsammans? Mm. Alltså så är jag. Ja, går det. Nu är jag så också. Mm. Så att det är lugnt. Gulliga ni är. Mm. Ni är så jävla fina. Jag kan ingenting om sånt här. Jag kan ingenting om sånt här. Winging. Gulligt. Varför, när blev du så ängslig då? Nej, jag gick in i väggen och började i terapi. Mm. Och då slutade du också göka? Ja, typ. Mm. Men jag tror kanske så här att jag egentligen, alltså den här ängsligheten har nog, det är nog en del av min personlighet som jag bara inte har Som du har fejkat bort. Som jag har fejkat bort. Mm. Så jag tror att jag är så här. Det här är så jag är. Mm. Men det där andra jag gjort, det har bara varit ett spel. Okay. För att det var, är det inte så att vara ung? Alltså att man har någon roll när man är 20 någonting. Man vill vara på ett visst sätt. Ja, exakt. Och så låtsas man vara den. Och sen när man börjar gå i terapi och typ krascha några gånger, blir deprimerad och får panikångestattacker, det är då man bara, vänta, men jag är ens den där tycker personen. Jag verkligen att det här är okej? Har jag verkligen tyckt att det här var okej? Är jag verkligen bekväm med de här situationerna? Så landar man i sitt ängsliga jag. Precis, men jag tror också så typ att jag kanske efter det har varit mycket, mycket mer ängslig. Nu är det ju lite att jag kommer ju hamna någonstans som är, alltså det var ju ett tag när jag absolut inte kunde träffa nya, alltså det var så här otänkbart för mig att sitta här inne. Mm. Eller så här dyka upp på en middag där jag inte visste exakt vilka som var där. Mm. Och om folk var så, den här kommer jag bara, nej men då går jag. För jag har aldrig träffat den personen innan. Mm. Nu är jag ju inte så. Nej. Men ja. Mm-hmm. Vad skönt. Mm. Har vi fler frågor? Men vilken resa det där är. Ja. Alltså vilken bra plats det är på nu i jämförelse. Åh fan, herregud. Alltså, ni är så gulliga. Jag orkar inte. Kan ni ge några tips om man är en riktigt introvert och man måste prata inför människor? Inför människor också. Jag känner så här. Mm. Måste man det då? Ja, verkligen. Ja, men alltså, det där... kanske på jobbet. Ja. Alltså, men det där är... Alltså, jag är ju starkt emot att säga så här... Alla måste göra allt, alla måste vara bra på allt. Och om man är introvert så måste man träna upp och bli en extrovert och kunna göra alla de här grejerna. Varför det? Mm. Alltså, förlåt, men alla kan ju omöjligtvis vara bra på allt. Och det är inte meningen heller. Och det är så här, finns det inget annat på jobbet du kan göra som du är bättre på? Och så kan någon annan ta den här jävla... Alltså, en introvert ska göra presentationen. Och så ska hon ge den till sin kollega som är bra på att prata. Så kan den kollegan presentera. Mm. Så funkar ett bra team. Att tvinga en introvert att prata framför människor, det är dålig business. Ja. Vill du ha en pistol? Ja. Preach. Men kan det också vara så, till exempel, att det är inför ett bröllop och det är alltså den bästa vännen eller din syster eller bror eller mamma eller vad som helst, och bara så här, verkligen, verkligen vill. Mm. För att jag vet att det här kommer betyda mycket för den personen som jag talar inför, men också faktiskt för mig själv att ha gjort det. Finns det tips? Drick alkohol, beta-blockerare. Både och. Mm, ja. En kombo kan man kanske göra det? En kombo, en kocktail. Alltså, innan jag gick på scenen så var det ju Treo och ren vodka. Mm. Ja, det var det ju. Treo? Treo funkar för allt. Treo funkar för allt. Det funkar även för nervositet. Gör det? Alltså, Treo är ganska old school. Det är så jävla old school. Det är det finaste vi har, okej? Okay? Mm, men jag tog Treo heller. Det var toppen. Nej, men absolut. Lite alkohol, såklart. Ja. Och försök att inte... Jag vet inte, det är skitsvårt. Det här är skolan, då? Ja, det är lite tjott där på morgonen. Okej, men... öva. Ja. Det är väl... Alltså, det är väl det enda som funkar då. Öva. Prata framför din kompis. Prata högt. Men... Också det första du säger, säg hur fucking nervös du är. Ja, för det funkar så jävla bra. Det funkar ju alltid, eller hur? Ja, jag är så extrem nervös att jag håller på att tappa andan. Mm. Och då kommer folk bara, nej, men var inte det? Och så bara, går det bättre. Eller? Ofta släpper det ju när man väl kommer igång. Mm. Så att om man har en inledning som man vet är relaterbar, eller där folk säger, okej, nu släpper vi. Då, jag tror också det är jättebra. Mm. Men det, alltså, det som man också måste veta, det är att folk svimmar ju inte. Alltså, för att man, det känns ju som att man ska svimma. Mm. Men du får så mycket adrenalin att folk gör inte det. Nej, det är alltså, jag har för mig att jag läste om när man är rädd för att prata, är man rädd för att inför folk, är man rädd för att svimma och för att bajsa på sig och kissa på sig framför människor. Ah, alltså det är det som är
liksom det som stressen, att man ska kollapsa framför och tappa all kontroll över sin kropp. Men det händer inte. Och nej, att det är nästan fysiskt omöjligt väl, med tanke på hur mycket adrenalin som med hur mycket, ja, exakt. Så att svimma gör man typ i kyrkan när det är liksom för varmt och det händer inget. Exakt. Ja, men kommer inte ihåg svimma, när man var... det gör man i kyrkan, det gamla talesättet. När man var yngre och var på Lucia-tåg och folk svimmade för att det var liksom syrefattigt, typ. That's it. Då har man inte så jättemycket Lucior som svimmar. Ja, man hade inte så mycket adrenalin då, liksom. Nej. Det var inte, vad heter det, så här, stjärtgossen, stjärngossen. Vad heter det? De svimmade ju aldrig. Det var ju bara Lucior. Lucior som typ var varje gång. Stjärtgossarna, de hade inget oro att se över. Nej, du. Ja, bra. Ja. Vad skulle ni göra om ni var snubbe för en dag? Oh my god. Nej, men gud, absolut, alltså, ha sex och känna hur det känns. Jag vill självklart verkligen veta hur det känns att ha kuk. Ja, runka. Ja, ja, gud ja. Men är det, alltså, är det är allt som alla snubbar gör varje dag. Men alltså, jag tycker det är så jävla det är väl det nice. Då? Jag tycker det är skitnice att vara tjej. Ja, ja, men alltså, det är bara en dag. En dag kunde vi njuta av att vara kille. Ja, men frågan är, alltså, vet ni vad jag hade, alltså, om jag då hade, för ni går inte att tänka på det, men vi tjejer, jag tror att många, eller jag ska inte säga vi, men jag som kvinna går ju att tänka på att fy fan vad nice det är att ha var liksom typ, alltså att gå runt och ha liksom the audacity som så många män har av födseln, att man bara, ni har så mycket rättigheter och ni behöver inte vakta er på samma sätt som vi kanske måste. Alltså, ett misstag kostar inte lika mycket för en man som det är för en kvinna generellt sett. Och en vit man då kanske. En vit man, straight. Precis. Så då hade jag nog velat vara en vit man. Mm. Och straight. För då hade jag haft hela den här arenan. Får man liksom självförtroendet allt på köpet? Alltså, det får man väl. Eller är det bara att man fysiskt blir en snubbe? Jag har ingen aning. Jag vet inte om de pratar om en snubbe just som en snubbe. Man pratar om snubbar. Eller om det bara är att det är en man. Kille. Men en snubbe har ju det där självförtroendet. Ja, en snubbe har ju det där. Alltså, typ en kille behöver verkligen inte ha behövt. Nej, verkligen inte. Men det hade varit kul att gå ut på krogen alltså, också. Och bara såhär... Betala inträde. Kommer dit och betala för drinkar. Nej, men faktiskt att... Bjuda någon på en drink. Nej, men bjuda någon på en drink har liksom... Det finns också så jävla mycket vackra tjejer ute. Ja, alltså och typ bara så njuta av ett par tuttar. Och ta på dem. Men det kan man ju göra hela tiden. Ja, jag vet, men jag är ju så inte... Typ att man bara, hur, så att, nej, men ta på dig själv. Men tror du att du kommer få ta på tuttar om du får ett försök på dig? Alltså gissa. En dag. Du bara, vilket, en dag. Du, alltså, som att du vi har självförtroende. Snälla, jag är bara kille du en dag. Du sitter där och tänker, om du har 24 timmar på dig kommer du garanterat få knulla någon. Ja, men det känns som att det är det enda man vill. Ja, men kommer man lyckas? Men snälla, alltså, det går, alltså, tar ju folk en känns, dag år. Känns lite snålt. Ett halvår känner jag. Nej, men gud, jag aldrig palla. I would never. Fy fan. Men du kan på en dag säkerligen ta på jättemånga tuttar. Utan några konsekvenser. Ja, ja, jajamän. Ja, för det är ju så jag tänker om vita det män. Gör. Det är väl det de gör. Oj. Jag skojar, bara, gud. Och jag så gjorde en kontaktannons i början på det här avsnittet. Det var mycket vad bra jag kommer få. Jättebra. Rolig tjej. Jo. Men ni skulle inte vilja liksom bara hänga med killar då? Nej. Alltså kolla hur det är att bli en snubbe och sen prova att hänga med andra killar. Gud, och höra alltså, hur du... Alltså, det känns som att jag vet exakt. Men det känns ju som att ni inte... Alltså jag tycker typ... Ibland är jag så ledsen. Alltså det är så här... Ni... Alltså, är det någon som liksom tröstar och kramar när ni ligger och gråter eller går in och ältar och analyserar grejer? Alltså, det känns ju bara som att det är så en ryggdunk och be on your way typ. Ja, men är inte det som vore intressant då? Jo, kanske faktiskt att vara snubben och faktiskt gråta, ringa sina killkompisar och bara hjälp mig, jag behöver men liksom. Men de hade ju inte, alltså det hade ju, de hade ju fått kortslutning i huvudet om någon av deras grabbar. Ring min syrra, här är hennes nummer. Ja, alltså, eller så typ, då skulle de vara så, tänker jag, att de bara åh, gud vad bögigt att du gråter typ. Alltså är det inte så att killar pratar? Jag vet inte. Hur pratar ni med varann? Ni, var ni, ändå, känns, ni känns ju inte som majoriteten av killar. Ni känns ändå som att ni har legat och gråtit i varandras knä. Ja, men vi är ju väldigt ömma och kärleksfulla. Verkligen, vi säger att vi älskar varandra flera gånger om dagen. Men en snubbe hade kunnat nog få möta det där. Eller hur? Ja, men jag tror att det är, alltså, av de gängen som jag känner så är
ömma. Mycket mer. Jag tror inte att det är så vanligt. Och nu pratar vi om snubbsnubbar, men jag har inga snubbsnubbar i mitt liv. Jag har vanliga killar som ändå inte har djupa vänskapsrelationer. Det är snälla, fina, liksom smarta killar. Men de har inte djupa vänskapsrelationer på samma sätt som kvinnor har. Med andra män. Nej, med andra män. Så det är väldigt alltså, unikt skulle jag säga. Jätteunikt. Om ni sitter på det. Min lillebror är då uppfostrad av två stora systrar och en mamma. Så han har ju verkligen liksom växt upp i en så kvinnomiljö. Mm. Och han kan ibland vara så här, typ ringa till mig och min syster och bara jag måste prata om det här. Och så kan vi säga så här, men vad säger dina killkompisar? Han bara tror du vi pratar på det här sättet? Alltså han bara, jag vet inte ens hur jag skulle ta upp det här med dem. Mm. Mm. Jag tror att det är det vanligare. Mm. Och att ni är en avvikelse. Men en bra. Varför gillar Cassandra och Nadja sina egna bilder på Instagram? Jag förstår inte varför det är så kontroversiellt. Jag förstår inte heller det. Varför gör ni det? De är ju finaste bilderna i flödet. Grundpremissen är ju att ni gillar dem. Det är därför ni har lagt upp dem. Exakt. Men då behöver ni också poängtera det. Men hur ser folk det? Ja, då är folk har ju inget liv. De går in och kollar. Den som har ställt frågan behöver skaffa sig ett jobb. Och ett men det är ju att det kommer upp först. Alltså om de... Nej, jag går ju in på... Alltså så här, ibland går jag ju in på mitt eget flöde och bara... Fan vad snygg jag är. Oh my god, den här bilden. Och så bara, men gud, jag har inte likat den här. Nej, den här har inte ens likat själv. Kolla, jag har inte likat den här. Likar direkt. Mm. Alltså, jag vet inte varför. För mig tror jag inte det handlar om att jag tycker bilden är otrolig. Utan för mig är det någon så här... Jag har lite så OCD med att saker måste vara på ett visst sätt. Och jag gillar inte... Det där hjärtat ska ju vara rött. Alltså det bara måste vara det. Det är inte att jag gillar min bild. Det är bara att det måste vara markerat. Och så här, det är inte så att den heller hjälper jättemycket på hur många tusen likes du får. Om nej, det är en gud. Extra. Det är inte så att heller det finns... Ni har 75... liksom andra Instagram-konton som ni loggar in på för att sen lika bilden för att ge mer likes. Nej, det är bara någon OCD-grej. Jag går precis in på som att jag måste Instagram ibland och likar bilder som inte är likats. Ja. Alltså det är inte jättegott. Alltså varför är det konstigt? Nej. Jag skulle vilja säga varför är det bara vi två som likar våra egna bilder? Vem jag gör nog det ibland också. Det? Ja, men ibland kanske. Mm. Men inte också det där lilla P-et där som att det var på skämt. Hon hatar oss egentligen. Jävla svin. Hur vet att det är en hon? Därför 100% det är 100%. Alltså, är det här en kvinnlig En man skulle aldrig ha tänkt på att vi likar våra egna bilder. En man skulle aldrig tänka. Utan man har skrivit IG heller. Nej. Insta. Säger killar kanske eller? Insta. Eller bara Instagram. The grammar på sociala medier. Grammaludlu. Jag tror att det var det. Ja, vad fan. Jag tror att vi är klara tyvärr med er för den här gången. För den här gången. Men gud, jag känner att vi måste sitta så här oftare. Visst är det underbart. Vi gäster väl er podd nästa gång. Ja, trevligt. Ja, det tycker jag. Men det här var jättemysigt. Det var jättetrevligt. Tusen tack för att du ville komma. Tack för att du fick komma. Puss och kram. Puss och kram. Vi ska tacka Acast för studion. Ja, den fantastiska uppgraderingen. Ja, exakt. Och som det ska vara också som är här idag kommer få använda. Ja. Hur mycket de vill. Exakt. Vilken grej. Tack Acast.